jag kan leva som jag lär. Jag gillar TV över 50 tum. Jag har ju en i varje rum. Och skor du kanske tror att jag har 5, fast jag har 91. Det är ett lyxproblem. Det är ett lyxproblem. Semestern min ska vara lugn och cool. Ett lyxigt hus med hav och pool. Att resa ett par veckor per kvartal, det anser jag vara helt normalt. I mer än 50 länder har jag rest. Jag kanske är extrem. Det är ett lyxproblem. Det är ett lyxproblem. Jag köpte häromdagen en lyxig bil. Nu är jag sugen på en till. Klockor och gitarrer kostar jag på hög. Definitionen är prylbög. Om inte jag kan köpa en grej till, så får jag säkert men. Det är ett lyxproblem. Det är ett lyxproblem. Okej! På kredit och låna mer. Ja, vilket underbart system. Det är ett lyxproblem.